Känner jag som bor vi lite NL14 shootout commentary. Och idag ska vi spela lite straffläggning. Och med det är frågan vi slumpar som vanligt. Det blir Anaheim Ducks, laget som leder NHL i år. Ska han vara Detroit Red Wings? Men kommer jag klicka på då? Vad gör grabben är nu? Grattis, Getzlaf for Paris. Det är bussallarna Kyle Palmieri. Vi kör med, nej han är för osniper. Penner, Cogliano, Bonino, Irem, nej foul, han är sniper. Hiller i målet. Jajamensan, då kör vi då. Och idag tänkte jag prata om, jag vet inte riktigt, deadline day kanske vi kan prata. Trade deadline day var ju för NHL, det var i, när var det, onsdags tror jag. Ja, det var nog i onsdags var det. Onsdagen slutade klockan 9 på kvällen här och den satt jag ju och tittade på typ hela dagen. Det var ju askul är det att titta på. Den gick på TSN, om ni inte vet, det är en jävla kanadensisk sida man satt och tittade på. Det är asnice. Så det var ju asmånga så här fina trader som det blev. Typ Gaborik gick till Los Angeles. Thomas Vanek gick till... Oj då, det där är inte mål bra. Han gick till Montreal och Mats Molson, han gick till Minnesota. Det var massor av sådana här fina. Ryan Getzlaf, vad ska han göra? Vad ska han göra? Oj. Åh! Nej men du, tänk om den här en dag hade, man skulle åkt runt och bara slagit in dem. Nej, det gick inte riktigt där, men det är snyggt om de åker till andra sidan nu. Flying poke check! Oj. Men jag kommer nog prata om det här lite mer i, med deadline day. Jag kommer nog prata lite mer i min BGM faktiskt. Så det vet ni det. Corey Perry, varför är det bara rightare i det här laget eller? Oj, jävla vilken glove save var han då? That glove save, kolla på den här. Den var fin räddning det där. Men en till sak som jag tänker säga, om ni vill ha två videos imorgon, double upload, alltså två fina videos imorgon på lördagen. Kan vi få den här videon över 100 likes, så vet att det är ganska mycket likes, men det går, jag vet att det är möjligt. Så två videos imorgon, 100 likes liksom. Så om du kan fixa det på den här videon, det var väl, alltså en till rightare, vad fan är det här för någonting? Jag hatar att spela med rightare. Jag kan bara göra massa fina finter med leftare, det går inte nå. Thomas Tatar, vad ska vi göra? Flying poke check! Oj. Han är ju ägd, han är ju totalt ägd. Men har vi satt någon eller vi har inte satt någon heller? Nu Cogliano, här har vi lite dangles. Dangles! Oj! Nej men vad fan! Nej, det var ju mål. Du, jag försökte ge en liten Peter Forsberg där i slutet, men det gick ju inte. Vi har en... Lauring! Jag har inte heller mål det där. Get out of here! Nu kör vi då, måste vi sätta dem. Vi sätter den här och vinner vi! Let's go! Vem är det? Fowler! Backen! Vad ska han göra? Nej! Ja, det är mål! Det är mål! Han sparkar in den i målet! Vilken king! Han drar kicken, han gör en liten dangle! Där har vi, måste titta på repriser på det där. Jag trodde inte den här gick in ens. Nu ska vi se här. Han glider in, gör lite så snygg och snyggt. Gå för kicken! Gå för den där finten när man sparkar den mot skridskorna in igen. Den där. Och så går den i five hole och så bara trycker jag in pucken. Kolla in där bara. Pucken ska in helt enkelt, nu ska vi se, lite bättre vinkel. Sparkar den där exakt in i five hole, oj, mellan benen på mål, sen ägd. Men det är slutet på videon, hoppas ni gillar den. 100 likes, 2 videos imorgon, kom ihåg det. Så lämna gärna en like ifall ni tyckte om den straffläggning. Och se om ni vill, jag vet inte riktigt, säg någonting i kommentaren, säg hej. Men det är allt för mig så, hej då.